tillbaka igen med lite Fortnite. Fudge Hard, Duo, let's go. Fudge Hard, let's go. Jag har kunnat på. Är det ja. Jag jagar den. En till död. Kista in honom. Lär ju vara mer inne i huset med. Inne i skogen eller någonstans eller? Nej, bakom oss. Han är träffad en gång. Han är knockad. Hallå! Jag vet inte var hans polare är någonstans. Kan man få lugna i fred nu? Nej. Oh, bakom oss! Han är HS-ad en gång. Han har ingen armor kvar. Han är bakom stenen. Han är på högersidan, jag träffade han med granaten. Alltså. Nice. Ja, han var själv med. Vill du ha rocket eller grenade launchen eller? Nej, jag har den. Då tar jag det. Hur många rockets har du då? 10. Ja, behåll dem då. Jag har 4. Men jag har nades också så. Jag tänker om de har ihjäl dem så kommer de ju springa för loten gissar jag. Ja, de är där nere. Jag är en bit bakom det, så vänta lite. Ja, jag chillar. Är de långt bort eller? Det ligger Scar här. Kan man sila, eller? Vad sa du? Är du som skjuter? Den är nöjda bara. Kan du träffa den? Jag kommer. Han är jätteträffad. Aj! Han lockar han ner till vänster, höger. Ja, skitbra. Jag healar just nu. Det är någon som snipar. En bakom mig. Han dog. Det är någon som snipar från långt bort med. Är hans polare där nu eller? Nej, han är inne i tornet. Jag är knockad, så... Fan, stack ner dit. Nej, jag står bara halvvägs nu. Berget. Fan, jag måste hila upp lite bara innan jag kör. Du, vad ska jag göra riktigt? Nej, jag vet inte heller. Du har inga nades och sånt. Nej. Han bygger sig uppåt nu. Han kommer att hjälpa mig. Han skjuter, sikta. Nej, han siktar mot dig. Bara chilla då, för jag kan komma upp. Oh, jag har 7 HP. Bygg. Han har inte dödat mig igen. Och vi är i mitten av ringen, så håller vi liv. Bra grejer där nere, tror jag. Jag vet inte om han sitter kvar dig. Vänta. Men det gör han nog. Jag har inga rush. Bakom! Måste vara en till någonstans.
Ja. Det är inte bara alltså det är flera. Ja, det är en jävla massa du. Bakifrån, eller typ berget som är southeast tror jag. Var det nog någon som snipade? Det är en som är typ mot east och en som är mot 105, någonting ju. En bygger en jättebas northwest också. En är ju ganska close bakom oss här någonstans. Jag är ju lite eller? Vad sa du? Jag är lite på läget hand eller? Ja, jag tycker vi löper för att annars vi sitter så jävla dumt till här. Spring zigzag om du kan. Hoppa och grej. Ja, där nere ser jag en. 30. Ser du honom? Nej. Spring mot vatten, gjorde han. Ja, jag hör han dock. Borta vid trädet här. Bygge. Det är två av vi. En lockad. Nice. Bra som fan alltså. Oh, medkit. Åh, vad nära det är. Vad såg du, sa du? Ja, de där nere. Ja, de bygger där nu. Vi har ingen sån launchpad, eller? Nej. Det kommer en annan snubbe nu. Ja men för fasiken vad jag missar. Han springer mot dem i alla fall. Han träffar. Så ja. Hans kompis kommer springa i samma håll nu. Han är död också. De två, en till. Jag dödar honom nu. Ja, snyggt. Då är det bara två kvar då. Vad fan de nu är. Bakom oss, bakom oss. Nere vid stora trädet där nere. Åh, så tittar jag fram innan jag har laddat dem. Det var dumt gjort av mig. Nej! Du rinner den längst ner eller? Ja. Fuck. Hoppa ner baksidan möjligtvis om du kan. Jag bygger upp mig här igen. Gör det. Han är nästan uppe. Bra gubben. Jag har 8. Bra spelat. Ja, det blir bra.